En bra barnbok för mig har en egen röst, ett eget språk och en historia förstås som är så pass spännande att man måste få veta hur det ska gå. Vad var det första du tänkte när du fick höra att du fått heffaklumpen? Det första jag tänkte var att ni skulle komma på att ni har gett det till fel person. Att ni skulle ångra er. Det var min absolut första tanke. Åh nej, de kommer inse att de har gjort ett misstag. Men efter det så försökte jag skaka det där om. Och jag blev glad förstås. Jag blev glad över det erkännande liksom, men att människor som kan och som bryr sig om litteratur tycker om boken helt enkelt. Vilket är ditt bästa barndomsminne? Oj, det där var svårt. Det finns ett minne som är väldigt luddigt och som jag inte ens vet om det är sant, och det handlar egentligen inte om något annat än, men det var första snön ett år när jag blev hämtad på dagis av mamma. Vi kommer hem, det är mörkt, svensk vinter, kolsvart, och vi öppnar bildörren och det har kommit mycket snö. Och jag blir så otroligt lycklig över den här snön att det är ett starkt minne att veta att man inte behöver någonting annat för stunden än den där snön som man har väntat på. Det finns mycket mörker i dina böcker. Vad beror det på? Alltså det finns väl mycket mörker, men i nästan alla så finns det väl en ljusning också, tror jag, på slutet. Och det handlar väl om att man behöver jobba lite med mörkret för att nå ljuset liksom. Det är nog egentligen bara i Jagger som det är ganska så dystert på slutet också, men de andra böckerna det löser det mesta sig på slutet, tror jag. Det här karga islandskapet i din senaste bok, var kommer det ifrån och hur tänkte du när du skapade det? Det började nog med att jag var i Tromsö i Nordnorge för jättemånga år sedan och läste en del liksom polarhistoria, arktis, liksom, läste mycket om Arktis, och det var där som det började, men sen dröjde det ganska många år innan jag kom igång och skriva om det. Men det var ett besök där uppe i Nordnorge som fick det att rulla igång. Tycker du om att frysa? Jag avskyr att frysa. Men allt är ju relativt så.